Välkommen ombord! Jetset Blythe har åkt jorden runt i sitt nya flygplan tillsammans med alla sina pets. Stig ombord och se världen svischa förbi. Det finns plats för alla. Vi gör oss redo för landning. Vi hoppas ni har haft en trevlig resa med Blythes Jetset. Packa väskan och följ med Littlest Petshop och Blythe Jetset mot nya spännande resmål. Jetset.